Vi antar nu då. Differensen av två tal är 29. Anta att x är det första talet och y är det andra talet. Så har vi differensen x minus y är lika med 29. Summan är 81. Och vi kan använda naturligtvis alla som vi har lärt oss grafisk additionsersättnings. Men vi kan välja den enklaste. Just nu det enklaste är att jag kan addera. Så då har jag 2x, det är 0 nu. Då har jag 110. Okej, dividera med 2, dividera med 2. Så är x är lika med 55. Och då kan vi leta efter y nu då, det andra talet. Så det ser så här att det är ju differensen av två tal. Är 29, summan är 81. Så har vi, om vi tar summan då, så har vi x addar med y är lika med 81. Så har vi 55 där, addar med y är lika med 81. Och då subtraherar vi båda delarna med 55. Så har vi y är lika med 26. Så den här första är ju 55 och den andra är ju 26. Differensen ska vara 29 och det är sant. Och sen summan ska vara 81, det är också sant.